Att titta i. Begagnad. En garanti. En rabatt. Att titta i. En garanti. Begagnad. En rabatt. Att titta i. Begagnad. En garanti. En rabatt. Jag tittar i flera affärer innan jag bestämmer mig för att köpa något. Cykeln är begagnad, men den ser knappt använd ut. Det här kylskåpet har 3 års garanti. Som stamkund får ni 7% rabatt hos oss. En rabatt. En garanti. Att titta i. Begagnad. Ett inköp. Ett specialerbjudande. Att lämna tillbaka. Att lämna tillbaka. Ett inköp. Ett specialerbjudande. Ett inköp. Ett specialerbjudande. Att lämna tillbaka. Med vår hemkörning får du alla inköp hem till husdörren gratis.
Titta, den här tvättmaskinen är på specialerbjudande. 2 för priset av 1. Den här skjortan har bara en ärm. Jag vill lämna tillbaka den, tack. Att slå in. Tillgänglig. Ett presentkort. Tillgänglig. Ett presentkort. Att slå in. Att slå in. Tillgänglig. Ett presentkort. Kan du slå in den som present, tack? De här skorna är tyvärr inte tillgängliga i rosa. Min bror har gett mig ett presentkort på 50 euro i julklapp. Tillgänglig. Ett specialerbjudande. Att slå in. Att lämna tillbaka. Ett inköp. Ett presentkort. Att störa. Smör i degen. Ett lakan. Känna sina löss på gången.
As. Slittålig. Öronlappar. Förälskad. Att bevisa. Kärlek vid första ögonkastet. Var kan jag köpa frimärken? Säljer du tidningar? Jag betalar kontant. Jag letar efter vykort. Var kan jag köpa frimärken? Jag letar efter vykort. Säljer du tidningar? Jag betalar kontant. Var kan jag köpa frimärken? Säljer du tidningar? Jag betalar kontant. Jag letar efter vykort. Jag letar efter vykort. Var kan jag köpa frimärken? Säljer du tidningar? Jag betalar kontant. Det blir 4 euro och 70 cent. Kan jag betala med kreditkort? Det här bageriet har öppet på söndagar.
Det här bageriet har öppet på söndagar. Kan jag betala med kreditkort? Det blir 4,70 €. Det blir 4,70 €. Kan jag betala med kreditkort? Det här bageriet har öppet på söndagar. Jag letar efter något till min son. Det är för dyrt. Jag behöver ett paket kaffe. Jag behöver ett paket kaffe. Jag letar efter något till min son. Det är för dyrt. Jag letar efter något till min son. Det är för dyrt. Jag behöver ett paket kaffe. Jag behöver ett paket kaffe. Kan jag betala med kreditkort? Det blir 4,70 €. Jag letar efter något till min son. Det här bageriet har öppet på söndagar. Det är för dyrt. Min sambo ville köpa nya möbler. Ett konditori. En kopia. En tonåring. Att darra. Egoistisk.
Provhytterna är bakom kassan. En åsikt. En ed. Att prova. Det är specialerbjudande på alla dessa produkter. Utförsäljning. Behöver du ett kvitto? Du kan byta varorna inom en vecka. Behöver du ett kvitto? Utförsäljning. Du kan byta varorna inom en vecka. Det är specialerbjudande på alla dessa produkter. Det är specialerbjudande på alla dessa produkter. Utförsäljning. Behöver du ett kvitto? Du kan byta varorna inom en vecka. Behöver du ett kvitto? Det är specialerbjudande på alla dessa produkter. Du kan byta varorna inom en vecka. Utförsäljning. Kan ni slå in det åt mig, tack? I den här affären kan man lätt hitta billiga saker.
Du gjorde verkligen ett fynd. Kan ni slå in det åt mig, tack? Du gjorde verkligen ett fynd. I den här affären kan man lätt hitta billiga saker. Kan ni slå in det åt mig, tack? I den här affären kan man lätt hitta billiga saker. Du gjorde verkligen ett fynd. På lördagar är köpcentret alltid fullt. Som stamkund får du 7% rabatt. Det är ingen rabatt på dessa varor. Som stamkund får du 7% rabatt. Det är ingen rabatt på dessa varor. På lördagar är köpcentret alltid fullt. På lördagar är köpcentret alltid fullt. Som stamkund får du 7% rabatt.
Det är ingen rabatt på dessa varor. Som stamkund får du 7% rabatt. Det är ingen rabatt på dessa varor. I den här affären kan man lätt hitta billiga saker. På lördagar är köpcentret alltid fullt. Kan ni slå in det åt mig, tack? Du gjorde verkligen ett fynd. Kan ni slå in det åt mig, tack? I den här affären kan man lätt hitta billiga saker. Du gjorde verkligen ett fynd. Första halvlek. En stulen plånbok. Frystorkad. Att skämma bort. En strålkastare. Vad hände i somras? Kom och hälsa på. En ovana. En hotellreceptionist. En kemisk toalett.